Klart. Kör. Då har vi igång dagens sista lopp, lopp nummer 14. Och om jag ser rätt så tror jag det är, kan det vara Skojett som tar ledningen här? Jag är lite osäker där vem det var som tog hand om ledningen. Eller så är det Roja, Annie Ros. Annie Ros ligger där i andra spår och trycker. Nej, det är Opium, Elin Bengtsson som tydligen är den som har ledningen när man är i mitten av kurvan där. Alltså häst nummer ett, Opium, Elin Bengtsson, leder då före Roja, Annie Ros som ligger där på utvändigt. Sen kommer hästarna snabbt bakifrån. Ska se om vi kan urskilja dem lite bättre när de passerar här framför måldomartornet då med varvet kvar. Men det är två hästar som kör stenhårt om ledningen och givetvis sparrar varandra väldigt bra där framme. Opium, Elin Bengtsson, håller fortfarande inne spåret. Diskvalificerad nummer två, Skojett, Amanda M. Gustafsson. Kvar. Sen har vi då Vikas Royal, Louise Johansson. Och så har även då Flimra, Britta Lönner, gått bra och är uppe på en fjärde plats. Sen har vi Lillen Ellen Svensson. En annan som går bra är Dolk 2, Emma Lundberg, som går snabbt i tredje spår i kurvan. Fortfarande dock Opium, Elin Bengtsson i ledningen, och som sagt var sparras väldigt bra av nummer tre, Roja, Annie Ros. Och den som främst utmanar de här två hästarna är Flimra och Britta Lönner som närmar sig lite grann på bortre långsidan. Och så har även då Dolk 2, Emma Lundberg, kommit upp på en fjärde plats. Men fortfarande är det hästarna 1 och 3, Opium och Roja, sida vid sida med halvvarvet kvar. Flimra är nu bara en 3-4 längd. Diskvalificerad nummer 8, Peinar Vespira, Linnea Olsson. Dolk 2 och Emma Lundberg. Det ser väl ut att det är dessa fyra hästar som kommer göra upp om segern i dagens sista lopp, nummer 14. Fortfarande häst 1, Opium, Elin Bengtsson i ledningen före Roja nummer 3. Och sen har nu Flimra i princip gått ut nu i tredje spår. Och sen har vi då Dolk 2 i ryggen på Flimra. Ser ut att kunna bli ett oerhört spännande upplopp här. Ser ut som att det är nu Flimra som kopplar greppet här på upploppet. Men så kommer då också Dolk 2 snabbt ute i spåren. Och det kommer bli stenhårt här i mål. Det är Flimra fortfarande, så jobbar Dolk 2 så mycket de bara kan. De ligger sida vid sida. Men jag tror att det är 9 Flimra, Britta Lönner, som går segrande ur striden där. Före Dolk 2, Emma Lundberg. Och sen tror jag det var Roja, Annie Ros på tredje plats för Opium, Elin Bengtsson. Sen är jag lite osäker. Det kan ha varit, ja, vem var det på fjärde plats eller femte platsen där? Det kan ha varit, ja, jag är lite osäker här.